Ska vi byta baklampor på en Peugeot 308 SV. Man tar inte bort det här inifrån elementen. Utan man släpper de här två skruvarna där och där. Sen tar man bara tag här i och sen drar man loss det. Nu hade jag rentat bort det här, så nu ser det så här. Man trycker, när man tar bort det så trycker man lite inåt så här, så och sen så. Ser det ut så här. Sen kan man lossa på. Sen är det öppet att byta lampor.